slutpositionen. För att komma fram med en bra slutposition så gäller det att du har använt högerbenet till att skjuta ifrån. Få med dig kroppen och vikten rätt över foten. Det är också viktigt att din vänsterfot står pekad mot ditt mål. Inte så här eller så här, utan mot ditt mål där du siktar på. Då får man en bra möjlighet att repetera slagen och ha en bra chans att kunna träffa där du siktar hela tiden. Två träningstips. Se till att kolla var din fot kommer fram, vilken ribba, att du kan upprepa det här. Så du har en chans att mäta av om det är, om du går snett eller om du träffar där du siktar. Det andra är högerbenet. Det gäller att högerbenet är med som balans men inte fläktar och far, utan stilla ner i golvet och hjälper till att balansera din slutposition.